Hejsan och välkomna att sjunga lite med mig. Jag heter Mia Karlsson och idag ska vi bygga vidare på den övningen vi gjorde förra gången. Vi sjöng på ljudande konsonanter, alltså v, z och j. Och vi ska utnyttja z och gå vidare till ett ng och sjunga zing, fast utan i. Så direkt från z in i ng. Zing. Och prova några gånger och bara säga zing, zing. Glid upp och ner i registret, så riktiga glissandoövningar. När ni sjunger änget, så tänk på att käken ska vara lös. Den kan vara öppen, du kan leka lite med. Den är inte riktigt involverad i produktionen av NG, så att säga, käken, så den kan du verkligen öva på att släppa. Tungan ska ligga framme vid tänderna så att den inte drar sig tillbaka i munnen. Och känn att den fäster uppe i mjuka gumman, så singing. Prova det. Singing. Jag känner liksom att klangen ligger ning. Jag kan nästan luta mig mot det. Och få lite stöd av det fästet som blir och mycket klang upp i huvudet. Zing! Okej, vi ska göra själva övningen som är precis samma övning som vi gjorde förra gången. Så tjejer kommer härifrån. Zing! För mansröster blir det en oktav under. Det jag ska säga också att nu använder jag zing sätt att få lite fart in i NG. Jag tycker man får mer intensiv klang åt och ger den lite bättre stöd automatiskt, lite mer klang. Men om du vill använda den för att du har varit sjuk och du vill ta det lite lugnt, komma igång, så kan du bara säga bara använda NG, eller till och med sätta ett litet H före för att hjälpa det här liksom yttersta kanten på stämbanden och komma igång lite långsamt. Men vi provar med Z, att vi säger prova liksom inte att säga och liksom pressa fram tonerna, och det är också lätt att dra bak och få klangen liksom ner i halsen och sänka strupen för mycket. Tänk mer att klangen ligger kvar här och att det liksom ska klinga ut i rummet, så att det blir men lyfter den mer ur sig. Prova. Försöker att sjunga en stark pressad ton. Jag upplever att det hjälper mig mer att tänka att den bara ska projiceras ut. Den ska bara bära. Tänk att den ska komma iväg från dig själv och klinga ut i rummet. Prova. Vi startar om härifrån och så går vi uppåt. Så det är samma sak. Använd den för att glida över de där skarvarna. Sen
Är det svårt med sätet att så strunta i sätet och gå eller till och med med håret för om du vill ha lite mer form. Tänk bara på att det är bättre med den lilla tonen än en pressad ton. Kanon. Du kan avsluta med bara säga sing. Zing. Och glida runt i registret igen. Okej, nästa gång så ska vi sjunga på vokaler. Så jag hoppas vi ses. Ha det bra. Hej.